Jag är en kille på 23 år. Kommer från Lund, som ligger i Skåne. När jag var mindre så sysslade jag otroligt mycket fotboll. Ödet ledde mig in på musiken och här sitter jag idag helt enkelt och ska göra Sveriges största musiktävling. Vilket ska bli sjukt kul. Det är jag som är Ola. Skulle jag beskriva min låt så skulle jag säga att den skiljer sig ganska mycket från vad jag gjort tidigare. Det är lite hårdare. Det är fortfarande pop givetvis. Man kommer ju självklart känna min röst, hoppas jag. Det är en låt som handlar om någonting som ni kommer märka senare helt enkelt. På scenen är jag nog lite utav ett yrvärde faktiskt. Jag försvinner in i någon annan värld liksom. Eloise, är vi mer än bara vänner? Bara på visa vad du känner. Och sen får känslorna bestämma. Jag hoppas att självklart att jag kommer vinna med Melodifestivalen 2010. Det hade varit min absolut största dröm att få göra det. Om jag kommer göra det så hoppas jag att jag gör det för att folk tyckte att min låt skulle göra sig väldigt bra i Eurovision. Och att de tyckte att jag gjorde ett bra framträdande helt enkelt. Så att därför hoppas jag att jag vinner med Melodifestivalen. Sjukt konstigt svar. Men det är mitt svar till er där hemma. Titta det.